Måns. Härlig skärning. Är du nöjd med kicken? Se. Jag tror inte det räcker till riktigt. Ja, det är bättre i varje fall. Men du släpper lite mer uttal också då. Nu börjar vi snacka. Ja, det är lite trist i varje fall, trots att det lättar ut. Så viktigt. Nu hade man ju önskat köra lite negativt i och för sig. Där. Vill ju få Telltalen i akten och jobba lite. Få lite genomströmning. Där kom den. Och så är det att jobba med vinklarna. Ja. Härligt. Kommer skärningen. Jag tror man får jobba med ännu större vinklar. Både lova upp mer och framförallt skära större vinklar. Det ser trimmet bra ut. Där. Sen är det att jobba mycket med skrovformen. Försöka hitta flytet.